konkret uppdrag som är minst lika fantastiskt. Och det är då en person, en stor resa inom svensk tandvård som är här på sin 50:e riksstämma. Han har varit med på alla riksstämmor sedan första början. Och det är Per Axelsson. Tack så mycket för den här unik. Och sen så är lycka till att vi fortsätter på peripatitföreläsningen. Men jag var... tycker jag, det är en otrolig prestation, 50 år. När jag var på föreläsning med Per Axelsson på 80-talet så kunde han trollbinda en publik i 3 timmar. Det kan han säkert fortfarande göra. Men nu så här gör vi 2014. Nu är det presentationer på 6 minuter och 40 sekunder. Get to the point. Och när jag fick det här uppdraget så kändes det så otroligt bra att jag visste precis vilka personer jag skulle välja. Det hela går ut på att man gör en presentation där PowerPoint-bilder visas bara i 20 sekunder och så byts bilden. Och så byts och byts. Så det är 20 bilder, så det blir 6 minuter och 40 sekunder. Och så ska då föreläsaren stå framför presentationen och hålla sitt föredrag. Och vet varför jag blev så otroligt glad? Det är för att jag har hållit föreläsningar både med Karin Sjögren, som är känd föreläsare. Motiverande samtal, mycket så. Per Renberg, VD för Colosseum. De här två, de är otroliga spontanföreläsare. Som liksom kan hugga på vad som helst och en fantastisk föreläsning. Så när frågan dyker upp, vilka kan du tänka dig? Det var direkt Karin och Per in i den här snäva formen. Var 20 sekund en bit av en bild. Och sen så har vi ytterligare en person, Örjan Björklund, som är då chef för Tandläkartidningen. Som är med i den här presentationen. Naturligtvis samma koncept för honom. Karin, hon kommer börja med att tala om relationen tandläkare-myndighet. Här talar om relationen tandläkare-marknad. Och Örjan relationen tandläkare-media. Och det blir ju 3M. Men vi vill inte konkurrera på det kommersiella planet. Så att jag är moderator, så det är 4M i det här konceptet. Va? Ska, jo, under de här föreläsningarna, 20 sekunder varje bild, 20 bilder, ställ frågor. Nej, alla de här frågorna tar vi efter presentationerna. Och så på slutet så ska vi då ta en sammanfattning. Det hela är en framtidsspaning på de här 3 timmarna. Så, Karin, först upp på scen. Egentligen så skulle jag vilja haft alla 3 samtidigt här, som ett sådär hästkapplöpning ungefär. Nu tar vi en i taget idag. Karin? Tack så mycket, härligt att se er här denna fredagkväll. Ska vi säga klara, färdiga, gå! Jag ska berätta sagan om den lilla tandläkaren och den stora myndigheten. Berättelsen är en omskrivning av Claes Erikssons text som handlar om den lilla mannen i det lilla landet som drabbas av en stor kris. Claes Eriksson har läst och godkänt mitt föredrag. Då var den lilla tandläkaren. Det var en gång en liten tandläkare som hade en liten mottagning. Han hade en liten sköterska, en liten stol och en liten låda med några bra verktyg. Han kunde ta ut en liten lön och han kunde försörja sig lite. Den lilla tandläkaren och hans lilla sköterska kunde unna sig att åka på några små kurser varje år. Kurserna var välkomna avbrott i den lilla verksamheten och gav dem lite nya kunskaper, lite kontakt med kollegor och ibland lite perspektiv på tillvaron. I den lilla mottagningen fanns en liten dator som den lilla tandläkaren och den lilla sköterskan använde för att hålla ordning på sina små patienter och deras små journaler. Allt antecknades noga. Flytta till Afrika kallas till sommaren. Betalas en palmolja.
tandläkaren satt vid sin lilla dator kom det ett mejl från en stor myndighet. I mejlet stod att hela tandvården skulle drabbas av en stor kris eftersom det fanns stora kunskapsluckor som hotade att sluka hela verksamheten. I mejlet stod att om inte den lilla tandläkaren gjorde allt som den stora myndigheten bad om, så skulle den lilla tandläkarens lilla mottagning äventyras och kanske också vara tvungen att stängas ner. Den lilla tandläkaren blev förfärad och svarade att han alls inte ville att så skulle ske. Den stora myndigheten sa att nu skulle den lilla tandläkaren vara tvungen att lägga allt annat åt sidan för att kunna svara upp till den stora myndighetens alla behov. Den lilla tandläkaren började genast fylla stora formulär och angav i komplicerade elektroniska dokument detaljer om alla sina patienter och deras behandlingar. In i den lilla datorn som nu den stora myndigheten kunde se rätt in i. Den lilla tandläkaren satt till långt in på natten vid sin lilla dator för att med sin insats häva tandvårdens kris som den stora myndigheten pratat om. När den lilla tandläkaren lade sig kände han sig lite nöjd med att ha gjort allt som efterfrågats honom av den stora myndigheten. Men den stora myndigheten skrev ännu större mejl redan under natten. Myndigheten ville nu ha mer, mycket mer av den lilla tandläkaren. Den lilla tandläkaren svarade den stora myndigheten att han tyvärr var tvungen att träffa några patienter först. Och så undrade han om inte den stora myndigheten kunde hjälpa honom lite. Eftersom den var så stor så borde den ju kunna göra ännu större och bättre saker än vad en liten tandläkare kan. Då skrattade den stora myndigheten rakt till den lilla tandläkarens ansikte och sa att den lilla tandläkaren kanske begrep sig på sin lilla mottagning där den lilla tandläkaren levde sitt lilla liv. Men i den stora världen där den stora myndigheten levde sitt stora liv, där gick det inte alls till på det lilla viset som den ännu mindre tandläkaren tycktes inbilla sig. Den stora myndigheten sa att det borde väl den lilla tandläkaren begripa att om man är liten måste man göra en stor insats. Men om man är stor så räcker det att man gör en liten insats. Och eftersom den stora myndigheten var så väldigt stor så behövde den inte göra någon insats alls. Då avbokade den lilla tandsköterskan dagens alla små patienter så att den nu ännu mindre tandläkaren kunde sätta sig vid sin lilla dator för att ta itu med alla efterkontroller, frisktandvårdsavtal, små registreringar i Skapa, välja tillstånd och fundera över huruvida valda små åtgärder var ersättningsberättigade eller ej. Allt sådant som den ännu större myndigheten ville ha från den lilla tandläkaren. Tidboken på den lilla mottagningen gjordes om så att det lilla teamet bara hade tid med ett par patienter om dagen och de sattes upp samtidigt. Hjärtljudet kommer från mina bilder om ni undrar. En liten dator till fick köpas in för att också den lilla tandsköterskan skulle kunna hjälpa till med datorarbetet. För att underlätta omvårdspatienterna före och efter varje besök fylla i omfattande enkäter som också de behövdes för att inte tandvårdens kris skulle utlösas. Den lilla tandläkaren kände sig sliten och trött. Klinikens ekonomi var mindre nu så den lilla tandläkaren och hans nu mikroskopiska sköterska kunde inte längre åka på några utbildningar. Tacka för det, de fick ju all kunskap de behövde genom den stora myndighetens ideliga mejlande. Den stora krisen i tandvården hade undvikits för denna gången. Myndigheten hade blivit så stor att den knappt fick plats i den lilla tandläkarens lilla dator. När den på landets alla webbsidor lovprisade sin egen förträfflighet för att det var den som hade hittat på att den lilla tandläkaren skulle göra alla de här stora insatserna så att tandvårdens kris kunnat hävas. Men just då tittade inte den lilla tandläkaren på sin lilla dator. För han hade blivit så liten att han inte längre fanns. Det var ju skitbra. Otroligt. Vad kul. Ja, det var väl så här halvbra start på det här, va? Hur tyckte ni?
Var det bra? Det var ju lite otroligt bra. Då har vi det första ämnet avklarat, tandläkarmyndigheten. Då kommer vi in på det andra ämnet, tandläkaren och marknaden. Då har jag sett Per Redberg, välkommen. Jag är på väg att komma med i verkligheten, tack. Ska jag starta den här? Ja, det är bättre. Du litar på mig, va? Ja, jag litar på dig. Jag står här och kollar som myndigheten. Jag tycker det är... försvann musen här. Muspekaren har gått ett... Där kom den. Jag tycker du är fantastisk. Jag ska bara säga det, Karin. Du är så vacker. Nu kommer jag som så här provokativ idiot. Efter dina... Du är så bra, Karin. Är det några som har några frågor angående myndigheten, så har vi upp det efter vi har gjort de alla presentationerna. Känner ni igen er i framtidsspaning vad gäller myndigheternas påverkan? Inte? Finns det några tendenser? Jag tror att jag är ju aldrig redo för sånt här. Det här tycker jag är sån här pedagogisk hierarki, men annars är jag på G. När helst du önskar. Det går bra. Jag läste till tandläkare på 80-talet. De flesta på min kurs var unga i sinnet och utbildningen var teknisk och utvecklande. Mycket handlade om att ställa diagnos, göra terapiplan, utföra behandling och skriva epikris. Vi lärde oss massor av vetenskap och beprövad erfarenhet och inte så mycket om kommunikation. När jag var färdig med grundutbildningen så märkte jag snabbt mitt stora övertag mot patienten. Om jag bara var trevlig, lite sensibel, lyssnande, så fick jag ofta patienten dit jag ville. Jag träffade kollegor på kurser som också stod i små tandläkarlådor som jag. Ju äldre de var, desto mer visste de. Och åren gick och plötsligt var jag också självgod med 10 års erfarenhet som tandläkare. Smygande infann sig dock en smula slentrian i mitt arbete. Min utvecklingskurva dalade. Mina 10 års erfarenhet blev plötsligt 1 års erfarenhet och 9 års repetition. Jag tyckte inte arbetet var lika roligt längre. Jag tjänade bra med pengar, men det räckte liksom inte. Dessutom började mina kunder, patienterna, ställa nya krav och de googlade. Kostnaderna för service och IT steg, digital röntgen, journal och kvalitetsledningssystem tog allt mer tid. Mina sköterskor och tandhygienisten blev med barn eller ville gå ner på halvtid eller få ledigt för att hälsa bort ett halvår. Någon sjukskrev sig. Försäkringskassan och myndigheten ställde nya krav. Skatten tog det mesta vid och in och patienterna kom inte alltid på bokade tider och jag fick ont i ryggen. Jag tror många känner igen sig, men frågan är varför gör så få något åt problemet. Vi vet ju orsaken, men vanans makt håller oss liksom fast även om vi vet att det finns en bättre väg. Orkar vi inte alltid välja den? Alla vill ha utveckling, men få vill ha förändring. Problemet är bara att hela omvärlden och marknaden förändras i avsevärt mycket snabbare takt än vad vår bransch lyckas hinna med. Antalet pensionärer har ökat med 30% sedan 90-talet. Och om någon tror att de här pensionärerna är samma som min tandläkarpappa behandlade på 80-talet, så har de fel. När min pappa var 50 på 80-talet så tränade nästan inga av hans kompisar, i alla fall inte fysisk träning. Idag tränar alla 50-åringar jag känner regelbundet, 3-5 timmar i veckan, inget ovanligt. Det här tack vare den här hälsotrenden och den ökade genomsnittsåldern gör ju att vi inom tandvården egentligen inte kommer sakna något arbete alls. Det kommer finnas mycket att göra. Våra kunder lever längre. De vill ha mer, men de blir fortfarande sjuka. Sjuka eller friska, så är tänder en föryngrande statussymbol som allt fler vill ha. Osynlig tandreglering för 65-plussare ser kanske ut som något extremt för många av oss, men det är vanligare än många tror. Jag som patient kommer gå till den klinik eller det varumärke som jag känner förtroende för. Den klinik som är en alternativ och som jobbar multidisciplinärt. Om jag som patient ska betala kanske 10, 20, 30 uppemot 100 000 kronor för en behandling, så vill jag ha garantier på att hela behandlingen håller. Och jag tror att en vinnande klinik så kommer att ha koll på sin behandlingsstatistik och kommer till exempel kunna ersätta, kommer erbjuda 5 års garanti på, och då inte bara på prototyp. För att kunna sänka priset och förbättra servicen på sina kliniker så måste man investera i ny teknik.
Redan idag känner ni till hur det ser ut. En större klinik kan idag skärna och svarva keramiska kronor som förkräver väldigt mycket arbete. Och estetiken och hållfastheten blir bättre. En 3D-printer som inte riktigt är klar än, så kan man ganska snart göra provisorier, bettskenor och kanske tandregleringsapparatur, osynlig sådan. Här är ju någonting som vi alla måste hänga med, men vi måste ha råd med det också. Som patient så kommer jag att försäkra mig om att ni har det på era kliniker, och jag kommer att försäkra mig om att ni fortbildar er och inte är så där uttråkade som jag blev i min klinik, för då blir inte kvaliteten bra. Jag vill veta mer om teamet på kliniken jobbar mot ständiga förbättringar och om de ifrågasätter gamla sanningar eller jobbar bara på det gamla sättet. För ge mig allt det här så behöver ju vi på kliniken, vi som jobbar på kliniken, uppnå balans mellan kvalitet och ekonomi. Ekonomi är inte så kul att diskutera alltid, men det är viktigt. Jag tror att det innebär att mottagningarna måste bli lite större och de måste ha ett modernt ledarskap. Dagens unga tandvårdare vill ju jobba i grupp, de vill jobba delegerat och multidisciplinärt med specialister på kliniken. Den här lite större kliniken hanterar ju omvärldens krav och livets olika faser bättre. Det ser ju ut så att tandvårdarna idag, de vill ha pappa och mamma lediga. De vill fortbilda sig, specialisera sig. Ibland vill man kanske byta jobb. Man vill inte binda upp sig i tunga investeringar och man vill jobba med patienter och inte med administration själv. Man vill minska risken och öka lusten helt enkelt. Marknaden som vi pratar om styrs ju av tillgång och efterfrågan som ni vet. Och tre väldigt viktiga parametrar, det är ju kvalitet, pris och hastighet. Men för att lyckas måste man bestämma sig vad det är man egentligen levererar till sina patienter. Och hur visar man vad man erbjuder? Hur visar man, eller hur bevisar man, att det man gör stämmer? För 30 år sedan så var mina tänder rätt slitna. Jag är 53 idag. Hade en tuff barndom, men en bra pappa. Rekommendationen från prototypavdelningen på den tiden var att jag skulle ha metallkeramiska kronor i underkäksfronten och sen troligtvis detsamma på 1-1 och 2-1. Nu hade jag tur och hade en sidotänkare till tandläkarpappa som tänkte nytt och vävnadsbevarande. Han gav mig ett bra alternativ och som vi körde på. Vilket för mig som patient har inneburit att jag nu 30 år senare faktiskt har en intakt tandsubstans kvar med en okej estetik. Trots att jag har aktiva tuggmuskulaturer och avsäknad av vettskena. Efter många år nu dock så har underkäket slitits och jag önskar nu en behandling för från 4-5 till 3-5. Och jag har egentligen en fråga till er om det är någon av er som skulle kunna göra den här behandlingen. Jag behöver någon som är självkritisk och någon som jobbar med ständiga förändringar. Jag behöver någon som har en stor vårdvolym och som ser hela mig. Och någon som kommunicerar bra med mig. Gör ni det så är priset helt ointressant, jag lovar det. Under mina 53 år har jag sett många människor som lyckas. Gemensamt för dem är det här. De är duktiga på att kommunicera och samarbeta. De jobbar med ständiga förbättringar och de menar jävla på att sätta tydliga mål och mäta upp och genomföra dem. Tar man bort någon av de här parametrarna så har man börjat avveckla sig. Utveckling innebär att man hela tiden jobbar med det här och det måste vi göra inom tandvården också. Avslutningsvis så vill jag rekommendera oss alla, inklusive mig själv, att börja samarbeta istället för att konkurrera. Hotet är ju inte folktandvården eller privattandvården, utan det är ju hela den andra marknaden med chips och thailandresor som vi ska konkurrera mot. Jag tycker Tage Danielssons fantastiska ord kan stämma på vår bransch. Det är det här vi måste göra, vare sig vi är på folktandvården eller på privattandvården. En droppe droppad i livets älv har ingen kraft att flyta själv. Det ställs ett krav på varenda droppe. Hjälp till att hålla det andra uppe. Tack. Tack så mycket Per. Alltså, vi förbereder för nästa. Du har ju pratat om, eller Karin pratat om myndigheterna och Per har pratat om marknaden. Här var inne på lite grann med vikten med kommunikation. Så att Örjan avslutar den här presentationen med att tala om media. Tandläkarrelation till media. Sen så har vi en liten allmän diskussion och vi är tacksamma för synpunkter, frågor eller tankar från publiken. Känner sig Örjan redo? Jag har en mycket. Ja, det visst. Jag är redo. Ja. Tjup! Ja, nyfikenhet. Det är den viktigaste egenskapen hos en journalist. För utan den så finns det ju ingen lust att veta och undersöka och lära sig.
Jag är journalist och jag är nyfiken, och just nu är jag nyfiken på odontologi och här speciellt på tandvårdens förhållande till media. Det är ett förhållande som jag tycker präglas av en del okunskap och kanske till och med rädsla faktiskt. Sen jag kom till tandvården så har jag hört många prata om hur når vi ut med mig till medierna och varför är de inte intresserade av vad vi har att göra, bara när något har gått fel, då ska de minst skriva. Finns det något sätt att få medierna att nappa på kroken när man vill att de ska göra det? Om de nu nappar, hur ska man få dem att skriva som man vill? Ja, det kan man undra. Jag tror inte riktigt man ska tänka på det sättet. För klart är ju det att den som vill nå ut med någonting i medierna vill oftast bara visa hur bra man är på någonting själv, hur bra någonting man gjort är, eller att det finns ingen som helst anledning till oro. Men vi journalister är ju ganska lite intresserade av den typen av saker, eller hur? Vi är intresserade av konflikt, vi är intresserade av missförhållanden och vi är intresserade av fel. Och det är ju inte för att vi älskar att sätta dit folk på tandläkare speciellt, utan det intresserar oss, det är för att det intresserar er, kära mediekonsumenter. För det är sånt som ni läser när ni öppnar tidningen och hajar till av på morgonen och till tv-nyheten. För det är ofta så här att det man som företrädare för en bransch vill få någon att skriva, det är sånt man inte har så jättestor lust att läsa själv, tror jag, i tidningen på morgon. Eller på radion, eller man kanske inte kastar ut tvn från fönstret, men ändå. Han vill helst inte se det. Sen är det förstås så att det är journalistikens själva uppgift är att granska, ifrågasätta och försöka hitta det som inte är bra och det som behöver förbättras. Och jag skulle vilja hävda att de flesta medier gör det ganska hyfsat. Även om det finns exempel på dålig journalistik också förstås. Det är ju allvarligt eftersom medierna har en viktig demokratisk roll. Men på tal om det så undrar jag lite grann så här, eller jag undrar inte, men vad är ert jobb? Ja, och granska och undersöka och hitta fel och svagheter och även det som inte syns på ytan. Så lite som oss journalister då kan man kanske säga, tänker jag. Ibland hittar vi ju ingenting, ibland hittar vi bara något litet och ibland hittar vi något stort och ruttet. Och det gäller både er och oss, tror jag. Då är frågan, är det då så att tandvården har svårt att komma ut i medierna? Ja, jag tycker det faktiskt verkar så. För tandvården syns inte så ofta. Och tandvården är ju, nej men nu är det inte 17 om det har blivit fel här på mina pennor. Alltså det är samma. Just det. Jag återkommer här strax till det. De har ganska svårt att komma ut i medierna, eller ni har. Och jag tror att det finns några huvudskäl till det här. Jag läste lite fel här i min text. Ett är att tandvården är ganska liten. Skattemiljarderna som går hit är ju få om man jämför med mycket annat. Och till viss del är ju tandvården en affär mellan en köpare och en säljare. Vilket bidrar till att medierna inte är lika intresserade. Men tandvården är ju faktiskt inte bara liten. För trots att den är ganska liten så upplever nog medierna som ganska splittrad. Vem är det egentligen som uttalar sig för tandvården? Hur stort det? Finns det någon som? Jag tror att den bransch som kan tala för sin sak med en tydlig röst har förstås lättare att nå ut i mediebruset. Hur det ska gå till vet jag inte riktigt. Men en ytterligare anledning är att många inom tandvården helt enkelt inte vill synas speciellt mycket. Det kanske är lika bra att ligga lågt. Sanningen är väl den att det inte går någon jättestor nöd på svensk tandvård, eller hur? Och vad har man att vinna på en massa exponering i medier? Ja, så kan man ju tänka. Men jag tror inte att det är ett bra taktikupplägg för den som faktiskt behöver och kommer antagligen i framtiden att få ett större behov att nå ut i medier. Inte bara till potentiella nya patienter eller kanske med viktiga upptäckter, utan också för att man måste vara med och skapa debatt och påverka myndigheter, regler och förordningar och politiska skeenden. Och det vill man ju, eller hur? Påverka politiska skeenden. Ja, jag är alltså övertygad om att tandvården behöver nå ut mer och synas mer i medier och debatt. Och jag tror också att det finns goda möjligheter till det. Varför tror jag det? Ja, den tydligaste orsaken är kanske att det blir allt tydligare med hur munhälsa och övrig hälsa hänger ihop intimt. Och att hälsofrågor är ju stekhett. Här finns det en möjlighet för tandvården verkligen att komma ut. Jag tänkte avsluta med några tips här om man ska förhålla sig till medier från och ut och i framtiden. Man ska alltid väga sina ord förstås.
Man ska alltid bejaka att medierna gör sin egen vinkling. Skriver de fel, tycker ni? Bra. Hör över till dem. Be dem få komma med ett genmäle. Hör över till konkurrenttidningen. De kanske skriver en helt annan vinkling. I båda fallen får ni chans att komma ut med er nyhet en gång till, eller ett budskap. Sen är det så att det gamla rådet från Göran Persson är gyllene, det får man inte glömma. Du ska aldrig någonsin ljuga när du pratar med medier, men du ska inte berätta hela sanningen. Men har du köpt knarkslampar på nätet och en tidning är det på spåren, så liksom erkänn, förklara och försök att ursäkta dig. Du ska inte vara elak när du har ut ditt budskap, men du ska inte ta onödiga hänsyn. Om du till exempel anser att kommunernas biståndsbedömare är jävligt dåliga på att ta hand om de äldres tänder, så säg det. Ta inte liksom på ett snäll mot en annan yrkesgrupp. Jag var rädd för att trampa dem på tårna. Pressmeddelanden med citat från en vd som ser positivt på att möta framtiden och är ödmjuk inför utmaningarna. Eller tycker att bolaget har en unik tillgång i form av medarbetarnas kompetens. Och sånt där. Nej, glöm det, säger jag. Vill du nå ut med någonting, så utgå istället från vad du vill läsa. Och du, klaga inte på journalister som gör sitt jobb. För i förlängden så vill du mycket hellre ha sådana än bara som skriver det du vill att de ska göra. Tack! Jag har ju inte hört de här presentationerna tidigare. Är det någon som känner något gemensamt i de här olika presentationerna när det gäller framtiden? Myndighet, marknad, media. Känner något gemensamt tecken? Attityd? Vad var det där fågeln för någonting? Tandläkaren och tandsköterskan, var det småfåglar eller storfåglar? Det är småfåglar. Och Per pratar om den lilla droppen i älven och dropparna måste samarbeta, och du visar ett tårtdiagram, ett cirkeldiagram, hur stor tandsträckten är. Jag får liksom den här känslan, jag arbetar ju heltid nu på institutionen för odontologi på Karolinska institutet. Då känner jag liksom att ja, där finns det massvis med boxar, och hela utbildningen box, och tandvårdsverksamhet är ytterligare en box, och forskning är en box, kliniker är en annan box. Tjänstetandläkaren är en box, privattandläkaren är en annan box. Ja. Det som jag tror att för min personliga del vad gäller min framtidsspaning, det är att, som ni var inne på, att vi måste kommunicera. Och samarbeta. Och samarbeta, ja. Som varenda droppe. Har ni några ytterligare kommentarer? Eller vad tycker ni själva? Samarbeta. Först tycker jag den här föreläsningsformen är helt förjävlig. Ja, den är fruktansvärd. Den är liksom inte, man skulle göra som en terapidiskussion med patienten. Man satte igång och så hade man 20 sekunder och så körde man liksom hela diagnos och terapiförslag och sen gick man ut bara. Det funkar inte, så det är det jobbiga med den här. Att det blir väldigt katedralt. Men man märker att när man har någon som verkligen kan det, göra allt, så blir det bra ändå. Ja, det var bra också. Jag har fått en fråga här. Vad var det för ras på den lilla tandsköterskan? Ja. Det var flera som undrade här. Det är en liten fettmesunge. Vill ni ha något riktigt sött på näthinnan, så googlar ni på fettmesunge. Vad tyckte du om det här konceptet? Ja, det var jätteroligt när du ringde, för jag blir alltid glad när du ringer till mig. Så det var i april någon gång, och sen har ju nattsömnen varit lite rubbad. Vi pratade om det, har det varit smulor i sängen eller cykelställ var vi inne på. Det är just den här känslan att man borde ta tag i det här. Och rätt vad det var som rabblade den här sagan ner i huvudet på mig, och alla fåglarna kom flygande. Så nu är jag jättelycklig. Början. Ja, jag tyckte om det hela. Ja. Eller, jag tyckte det var fantastiskt svårt, och det var ju, dessutom var det ju så att det var väl du och Andreas som ni har träffat någon gång som ungefär som bröderna Corleone hotade med att om inte jag ställde upp på det här, då skulle en konkurrenttidning eller någon annan få göra det. Så då var jag ju tvungen att köra. Det fanns en hotbild. Konkurrenttidningen sitter här, så att det, ja, så är det. Nej, men det var fruktansvärt besvärligt att få det att tajma sig. Ja. Vi är riksdämmenämnden, det var ju Andreas, såg det någonstans. Ja. Andreas är ordförande, så Pernilla Gran Larsson. Vi kör till ledarskapsmetoden. Jag fick frågan också om den här sagan kommer publiceras någonstans. Det var ju många som frågade här.
Och då sa jag det att den kommer läggas på min blogg där på Lantan 24. Det är ingen som har publicerat. Om man vill läsa sagan själv hemma för sina barn så kommer den dit. Ingen har frågat mig om mitt anförande ska publiceras någonstans. Nej, jag kan publicera i tandläkartidningen. Ja, jag kan ju höra. Och du då? Nej, jag får aldrig några frågor. Man får hitta på frågor om att... Ja, vad är det? Ja. Men hur tror ni framtiden blir? Är framtiden, är en framtidsspaning? Vi pratar ju om att det ska vara 3-4 år framåt i tiden. Är det någonting att oroa sig för eller är det någonting att glädjas åt? Ja, det är inte 3-5, men jag nu vet alla vad jag tycker. Men jag, det viktiga är när jag pratar, jag tror att klinikerna måste bli större. Ja. Det betyder inte att alla de som har mindre kliniker gör något dåligt. Tvärtom, de gör många gånger det bästa. Men jag tror inte att den modellen kommer fungera i framtiden med alla de utmaningar vi har på alla områden. Det kommer finnas kvar mindre kliniker. Och hade vi kunnat frysa och ha det som förr så hade det förmodligen varit en bra modell. Men verkligen, det kommer inte se ut så. Nej. Utan det kommer bli större mottagningar. Kan myndigheterna hjälpa till i den utvecklingen? Det är min framtid, om jag får drömma om en annan framtid än i nutiden, så är det att tandläkare, tandhygienister, tandsköterskor får ägna sig åt patienter i lugn och ro. Det var en ung tandläkare som berättade för mig häromdagen. Jag lägger 3 minuter med patienterna och 12 med datorn. Jag skulle ha läst IT-teknik på min tandläkarutbildning. Det är ett stort bekymmer. Datorn tar mer och så sitter det skrivbordsmänniskor och levererar fler och fler produkter som ska jobbas med hela tiden. Så jag tror att man har förklaring till utbrändhet och allt möjligt här. Tandläkarna ska få göra det när de är utbildade till och tycker det är roligt. Det är kul att vara tandläkare. Och sköterska och hygienister får vara med människor och hjälpa dem med sina tänder och inte sitta fjättrad vid datorer. Vad tror du det? Det räcker på något sätt, känner jag, med alla de här registren och Försäkringskassan. Instruktionsmaterialet i Försäkringskassan är 107 sidor. Jag laddade hem det och tog många av orden därifrån. Och det är ett taskigt, pekpinnigt språk, du som är mediamänniska. Försök att läsa det utan att bli ledsen. Det går inte, man blir ledsen. Har du försökt att läsa det? Nej, jo, jag har säkert läst en hel del av mina texter. Jag vet ungefär vad du syftar på. Och just läst det, jag vet inte. Men din som är då hyfsat ny i den här, jag brukar inte kalla för tandvårdssektorn utan tandvårdssektorn. Du som har kommit in i tandvårdssektorn, dina betraktelser? Det är lite som jag pratade om i förra dag. Jag är helt fascinerad över att ha varit denna semikon. Hur mycket otroligt intressanta utvecklingar det pågår, säger man inte utvecklar. Hur mycket intressant utveckling det pågår. Hur mycket intressant forskning det kommer som är viktig för breda folklager, men som nästan aldrig kommer ut. Som nästan aldrig syns. Och att svenskarna är så fantastiskt nöjda med tandvården, det ser man ju lite då och då. Det hålls ju fram som ett sådär. Men det skrivs väldigt lite om väldigt intressanta saker. Och det har blivit min mission att försöka få göra det och försöka hjälpa till att få ut det lite grann, tänker jag. Det pågår mycket intressant, trots allt. Jag är ju väldigt optimistisk för tandvårdens framtid med tanke på att vi har så otroligt stor kontakt med befolkningen. Och jag tror också att den här den personliga, att kunna kommunicera, kommer ha en ännu större betydelse i framtiden, att få med oss människorna. Och det kommer inte bli mindre att göra. Nej. Jag lovar dig. Men vi måste bli bra på att göra det där. Absolut, ja. Är det någon som har någon speciell fråga, tanke? Är någon som sitter skitförbannad? Är någon som är sur så har jag en ölbiljett här. Bra. Birgitta, du ser så glad ut tycker jag. Du får en ortodontist från Trelleborg på den här. Och en proteter fick han på den här också. Vad bra. Yes. Är det några slutord som du vill ha sagt? Nej, jag skojar. Vi säger tack för att vi fick komma, det var en rolig utmaning, bra påhittat. För mig så var det så otroligt kul att när vi stötte på det här Petsa-Kutsa-konceptet är normalt vad det gäller så här, inom arkitektur eller konst. Och i bakgrunden så är det bara olika bilder på byggnader och då kan man liksom prata fritt i alla fall. Va? Men här var ni så otroligt asigt skitfantastiska, men ni var väldigt bra. Det var jättebra med att kunna synka med bilderna och din historia och din beskrivning och dina bilder och framtiden. Jag tycker det var väldigt bra. Mycket bättre än jag trodde vi skulle klara av.